byta ämnet och ta oss an Lars Lerin. Han är en av våra mest folkkära konstnärer. Omtyckt för sin konst, men också för sin person förstås. Idag är han med oss eftersom konsthallen Liljevalchs här i Stockholm från och med idag och fram till september visar din konst. Lars, välkommen. Lars, och välkommen också Manuel Marquez, din man helt enkelt. Välkomna. Jag hämtas lite här efter den stora vinsten. 5 miljoner. Var det 5 miljoner? 5 miljoner. Vad roligt. Jag blev så rörd. Helt underbart. Men nu ska vi prata med er. Jätteroligt att ni är här. När du ställde ut på Liljevalchs första gången, då var det 80-tal. Hur förhåller du dig till att ställa ut nu? Ja, alltså, det har hänt en del. Kunde jag ju aldrig tro att jag skulle kunna komma dit som singel, höll jag på att säga. Solo. Utan, nej, för då var jag ju med på en sån här vårsalong då, några gånger. Så det var ju väldigt stort för mig då. Då sökte ni ju dit och så fick man det där kuvertet tillbaka i postlådan och skulle se om, om det fick R eller A då, som refuserade eller antagen. Så det var så stort, vet du, på den tiden. Ja, får det där A? Ja. För du hade fått ett R? Jo, jag hade fått sökt flera gånger förut. Ja. Mm. Så du visste om hur det såg ut? Så det var ju inte så roligt. Ja. Och nu där som singel, eller som solo? Ja. Inte som singel? Ja, men och hur känns det? Jo, men alltså, det är ju en sån underbart fin konsthall. Alltså, så att det kan ju inte finare bli, så jag är väldigt tacksam att jag har fått komma dit. Mm. Och det är ju då chefen Mårten Kastenfors då, som har hängt och valt och allting, så att jag har inte behövt gjort så mycket mer än att målat. Hur skulle du beskriva din konst den här gången? Ja, alltså, det är så svårt för mig, vet du. Men jag jobbar med olika teman då, i akvarell under, från resor och ifrån andra erfarenheter och känslor. Och det här är en lång spännvidd. Det här är 16 års tavlor som ska visas på Liljevalchs. Ja, det är ju då. Fast det mesta är från de senaste 5-6 åren. Ja, men jag tänker mer att det här nya då, att det kanske är lite mer svarta än vad man är van att se från dig. Håller du med om det? Ja, det kanske det är. Jag skickar ju iväg en hel hög, vet du, så fick han välja det som man tyckte var mest intressant då. Så det är ganska mycket mörker kanske från Syrien och så där, för det händer ju mycket tråkigt i världen också. Mm. Ja, verkligen. Och Manuel, du är med och får se Lars hänga sin konst på Liljevalchs. Hur är det att se det? Ja, jag tycker så det är väldigt vackert och var i bestämning på väg. De var jätteduktiga när de hängde upp. Och då tycker jag så, jag kan inte säga någonting som var i fel. Jag tycker allt som var på rätt plats. Det var underbart och Lars beskattade mycket sina konst. Och då är jag mycket glad för Lars, för mycket uppmärksamhet som han vill med sina konst. Junior är ju chef då för vår konsthall i Karlstad. Mm. Fast han är inte särskilt konstintresserad. Nej, men jag kan se med mina egon som jag säger, jag tycker som är bra eller inte bra. Mm. Det tycker jag också. Ja, precis. Du är betraktare. Ja. Ja. Och dessutom fotograf. Och så gör jag fotografer. Ska jag ställa ut på Sandgrund under juni. Så hade jag mina utställningar kommit att handla gott om barn i Mosambique med starka ögonblick. Mm. Så du hämtar också inspiration då på resor? Vi hörde om Syrien här och det här från Mosambique. Ja, och så, men vi hade som lite åka runt för att lite som utflykt eller lite semester. Och sen på samtidigt vi hade som fotografera och så Lodge hade fotografer också. Så vi kom hem och vi kan planera eller vi kan se bild som funkar eller inte, som vi ska göra någonting. Mm. Men Lars, vi såg lite bilder här tidigare från då Syrien. Alltså, hur kommer det sig att du ville fördjupa dig i just Syrien? Ja, alltså, du vet, jag målar ju allt möjligt. Sådana intryck som en har, alltså, livet överhuvudtaget och världen som man har kring sig. Och det där med Syrien, det ser man ju liksom på nyheter dagligen nästan. Det där. Så att jag tyckte liksom inte jag kunde undvika det där, utan jag var tvungen att försöka och skildra även det då. Mm. För det är liksom så, ligger ju nära oss här också, fast det sker där borta. Mm. Men var det lätt att hitta inspiration i det eller ta till sig det? Eller, alltså, med tanke på att nu är du här hemma, ser det via tv-mediet. Mm. Hur det styr konsten? Ja, alltså jag hittar ju material, vet du, på tv och på internet också. Så.
Och sen är det sånt som kan betraktas som ganska fult och sådär som... Jag har ju målat mycket kalhyggen och sådana där saker som, eller HSB-baksidor och så som jag inte tycker är så... Eller jag kan finna skönhet i det också. Och tyvärr så finns det ju någonting i de där ruinerna som också tilltalar mig rent estetiskt tyvärr. Alltså för att jag tycker om att måla saker och ting som kan kanske inte är så roligt. Också. De är liksom vackra mitt i allt det hemska på något sätt ändå. Ja, det kan ju vara så. Att det finns något vackert i det som skaver. Men ett av utställningens teman, det är ju bokryggar. Och de tavlorna ska du ha målat när din svärmor var på besök. Vad var det med henne som fick dig att välja det var ju hon och Juniors syster var på besök och en sommar. Och det var väldigt mycket surr in i köket. Så jag var tvungen att fly ut i ateljén där. Så det blev liksom ett maniskt arbetande den sommaren. Så fick de ha sitt liv för sig själva där inne. Fick du lite lugn och ro? Ja. Du hänger inte med portugisiskan på det sättet? Nej, jag gör ju inte det, vet du. Så det var därför det blev många så det var lika bra att jag höll mig på min kant då. Ja, kanske jag bjuder mamma igen, kommer hit till Sverige. Du ska fortsätta måla med en stor tavla. Jag kan få ett nytt projekt. Ja, man kan göra det. Och vad kan det bli då för något då? Vad har vi när vi tittar framåt? Det kan vara vad som helst, vet du, för att... Det ena liksom leder in på det andra så att jag vet liksom inte riktigt vad jag ska ta i tur med. Men det finns alltid saker och ting att göra. Hur kommer det att möta sin publik nu när du nu ställer ut på Liljevax? Det kommer ju det är välbesökt konsthall att få ställas liksom öga mot sin publik. Hur ska det bli? Ja, alltså, som tur är så åker jag ju hem då i eftermiddag. Okej. Okay. jag ska bara vara med där på invigningen nu och så. Sen så blir det hemliv istället. Mm. Så att sen får det sköta sig själv och rulla på. Mm. Vad hoppas du att besökarna ska få då när de tittar på utställningen? Alltså, det vet jag inte. Alltså, det var och en får ju tolka det där eller tycka som de vill. För att jag kan inte göra annat än det jag har gjort. Och sen vet jag ju inte om det blir positivt eller negativt. Har du en känsla då som du vill förmedla? Nej, du vet, jag tänker inte så mycket på hur det ska uppfattas och så, utan det är ju mer mycket för min egen skull jag arbetar och så. Mm. Så att sen får jag bara take it or leave it ungefär. Mm. Och vad har det här arbetet gett dig då? Ja, men alltså det är ju mitt liv och måla och så det är ju min dagliga gärning eller vad jag ska säga. Mm. Så det är en rutin jag har och ett sätt att leva helt enkelt. Är det samma för dig, Manuel, att du lever inte med hur Lars konst ska uppfattas, utan det är viktigare att vad den ger Lars och vad den ger dig? Ja, jag lever som vi lever som olika, men det är vi som hjälper varandra på något sätt. Så Lars hade som behåller sina konst, och så behåller jag hemma, barn, så fotar jag och köter sånt grund. Okay. Vi hade som olika... väg, men på samtidigt vi är samma person som vi kompletterar varandra. Mm. Men för du ska ju driva konsthallen hemma också då, så den vill väl du ha välbesökt då, kan jag tänka mig. Ja, och då tänker jag så det kommer välbesökare och de uppskattar mycket Lars konst. Så nu är dags för att komma mycket folk. Det var nästa 1000 besökare. Alltså. Ja. Mm. Det går bra. Och så det blir som ök och ök varje dag. Så det blir stor i strömmen som kommer till Karlstad. Det är väl jättehärligt. Tack snälla ni för att ni kom hit. Ja. Vi ska säga att från nu och fram till 9 september så kan man alltså se din konst. Lycka till med öppningen också då. Till dig. Ja. Ja, men, tack så mycket. Jag satt på det. Tack snälla för att ni kom. Ha det jättebra nu. Ja.